Hej allihopa och välkomna till en ny vlogg. Idag är jag här med Sofia. Kan ni gissa vad vi ska göra eller? Nu var det ju länge sedan vi bokade det var den här resan. Men vi har ju fått massa hinder emellan. Eller jag blev ju sjuk då. Fick halsfluss och var jättesjuk. Så att vi fick ställa in vår Londonresa. Ja. Och fick inte ens pengar tillbaka. För att vi hade inte tagit ombokningsbar. För att vi tänkte när vi bokade att nej, men, det kommer inte hända någonting. Liksom. Men det är klart man tänker så. Ja. Alltså. Ja. I alla fall. Men nu är det dags i natt. Eller imorgon. Imorgon. Jättetidigt. Så åker vi till London. Planet går 8:00. Mm. Men vi åker väl härifrån vid 5:00 kanske då. 5. Eller så att vi är där vid typ 6:00. Ja, vid 5:00. Mm. Så. Mm. Så att det är slang. Jag är så jävla taggad för det här. Gud vad kul. Ja, och, alltså äntligen. Mm, mm. Och vi åker business class igen. Det gjorde vi sist också. Men jag tänkte att ni ska hänga med lite mer på det den här gången. Att, så här, att typ, hur är det att åka business class till London? Så ska vi göra en liten typ review på det. Mm. Ja, så att ja, jag har inte spelat packa än. Klockan är 17:30 nu. Så att det ska du hjälpa mig göra. Men innan vi börjar packa så måste vi ju poppa flaskan. Fira är att vi ska iväg till London. Vill du ha äran? Ja, du får äran. Nu blir jag jättestress. Nej, no stress. Ta din tid. Alltså ditt hår är så fint. Tack. Wow. Tack. Fantastiskt. Du är så snygg. Det var billigt också. Oh, var det? Ja, jag betalade bara 4 000. Oh my god. För färg och hår plus insats. Ja, det är fan billigt. Det är jättebilligt. Shit. Så det säljer frisörskola. Ni som vill ha billigt fint. Mm. Wow. Jag har ju då packat allting nu och jag tänkte att jag kan bara gå igenom lite vad det är jag har packat. För det har jag fått frågor om andra gånger, typ att folk vill gärna se vad jag packar. Så att vi går igenom min väska lite. Vi har plattång och en sån här föngrej som man kan fixa luggen med och sånt. Jag har dator och dataladdare. Sen kommer jag även ha med mig kameraladdare och mina mobilladdare och min klockladdare. Och sen har jag även AirPods-laddare. Så det har jag, men de flesta laddarna kommer jag packa ner i natt då, alltså när vi åker och sånt, för att jag behöver ju använda dem. Jag har med ett par så här mysbyxor från Skims, det är likadana som jag har på mig nu fast i grått, och även en grå bara långärmad tröja som är typ nästan typ samma färg, som är lite så här mysigt men ändå snyggt, som man kan ha när man går och shoppar eller liksom bara vill mysa också. Sen har jag med en hoodie-klänning, så den har liksom en liten så här luva. Jag tänkte också den här lite mysig, bara så här, lite, men alltså lite mer chill outfit liksom så. Sen har jag med mig en svart långärmad tröja bara och en vit t-shirt. Och så har jag ett par jeans, ett par lite så här oversized med hål i, skitsnygga. Sen har jag med lite finare outfits då. Och då har vi en klänning som ser ut så här, alltså den är så fin. Sen har vi en långärmad klänning och den här är, har liksom så här en axel, så att ena axeln är utan tröja på. Och sen är den väldigt öppen i ryggen. Jag har faktiskt aldrig använt den här. Den här är så fin, så supertaggad på att ha den. Så man kan ha om vi går på ut så till någon trevlig restaurang eller liksom sätta oss på någon liten bar. Så man är lite så här, kan känna sig lite fin. Ja. Sen har jag även med mig en Miu Miu tröja. Och ett par kostymbyxor som också är liksom lite så finare outfiten då. Och sen kommer vi shoppa massor där, så att vi vill inte ha med oss för mycket. För att vi måste ju få plats med all shopping. Och ni känner ju mig. Jag shoppar ju liksom en hel del. Så ja, jag har ju liksom inget stopp. Den stopp jag har är när resväskan blir full. Sen har vi lite mer grejer. Vi har en sminknecessär. Hudvårdsnecessär och här har jag även tandborste, tandkräm, jag har med en nässpray för att det är ju för jävligt att man vaknar och täppt i näsan. Jag kan inte typ göra det ibland när jag dricker alkohol så att jag vaknar och blir lite täppt eller något konstigt. Kan du också bli det, typ täppt i näsan när du dricker alkohol? Alltså... Jag håller 10%. Ja, så tror jag. Men utav vi eller? Okej, ja. Jag vet inte vad det är som jag blir där med. Ja, jag har deo, sminkborttagning och sånt här. Bomullspads och även tops. Jag har min bettskena med mig, tandborste, tandkräm, frans shampoo,
vaselin, det här ska jag ha på läpparna. Sen har jag så här Ipren, Alvedon, bajstabletter och så här bajsgrej ifall man behöver hjälp att bajsa. Så ja. Okej. Ja, vi har även en sån här rollergrej. För att många av mina kläder är lite håriga, särskilt de svarta liksom. Och det är lite typiskt då när man ska gå till någon så här fin restaurang och så har man sin klänning på sig och så är det massa så här hår. Då är det bra att ha en sån här som man bara kan rolla bort. Jag kommer åka i mina sneakers från Sadigen Voltaire som jag köpte nyss, så jag kan visa de här. För de här passar också till allting liksom. Och så kommer jag åka i yoga pants och en hoodie. Jag har även med mig en hatt, den här. Den är snygg. Sen har jag strumpbyxor och så massa strumpor och massa trosor. Sen har jag mitt handbagage. Ni kan få se det imorgon kanske. Det är min så stora YSL-väska. Och där i har jag även en Chanel-väska. För jag vill inte lägga Chanel-väska här i. Så där har jag med det. Och där kommer jag väl lägga kameran och sånt. Så att där har vi min packning. Och jag tror inte jag glömt någonting. Och mitt pass är redan nedpackat. Så att det är... Nu så ska jag... Just det, när jag glömde bort det. Haha. Jag tog med ett par extra skor. De mina Fendi, de här. För att de här kan man ändå ha lite som, ja men lite finare till klänningarna tänker jag, strumpbyxor och sen de här då klänning. Det är fett snyggt. Så ja, nu så ska jag och Sofia sätta på någon film och bara mysa lite och sen gå och lägga oss så att vi får ändå hyfsat bra timmar sen. Men så vi hörs i natt eller tidigt imorgon bitti, kanske beroende på vad folk vill kalla det. För mig är det nästan natt skulle jag säga, men vissa säger ju att det är morgon. God morgon. Klockan är 05:16. Taxin kommer om 4 minuter. Så att vi ska springa ut här nu. Eller han står säkert redan utanför. Så jag ska bara stänga väskan. Jag måste kissa, jag kissar i sista sekund. Oh my god. Shit, nu fick man lite stress faktiskt. 4 minuter, det är ganska kort tid. Min plattång vill jag ska bli. Den är helt varm, men nu lägger jag ner den varmen då. Jag gillar inte att göra det, för det känns som mina kläder ska brinna upp då. Har du ingen sån här pack? Jo, jag kan lägga in en sånt. Ja, lägg det där, för där är ju sån typ. Och så kommer jag inte göra, men jag gör så. Ska jag göra det där och du går och kissar? För nu är det typ 20. Nej, jag kan skita. Eller jag vet inte, vänta. Ja, kan du stänga då? Jag stänger, jag går och kissar. Så, ändan. Nu så. Och så har jag varit uppe och sminkat mig, lockat håret. Alltså jag var ganska bra på att gå upp ändå. Alltså eller, mm. Jag gick upp efter en kvart efter att larmen hade ringt. Ja. Så det var ju ändå bra. Det var smidigt för dig. Ja. Mm. Shit, det känns alltid som jag glömt någonting. Men vi har pass. Alltså du sagt, passet är inte jag. Pass kameror med laddare till saker. Med kläder. Just det, papillon. Ja. Då drar vi. Så där, 40 minuter senare är vi framme på Arlanda. Vi åker ifrån terminal 2. Vi flyger med British Airlines. Tjoho. Vi flyger med British Airways. Ja, klockan är 6 så att nu får vi väl checka in också. För sist kom vi hit och så fick vi sitta och vänta typ 20 minuter för att incheckningen inte hade öppnat. Så att det kan ju vara ett tips, var inte för tidig. Men var inte för sen heller. Ja för fan, jag glömde mitt pass när jag skulle åka till Bali. Och fick åka hem och hämta det när vi nästan var framme vid Arlanda. Vi har ju priority idag. Så det var ingen kö alls här överhuvudtaget. Klockan är 05:59 är klockan nu när vi har checkat in. Ja, förlåt. Ja, så vi har precis checkat in. Skitsmidigt, hon var jättetrevlig. Och nu så ska vi gå till den här loungen då. Hoppas att det är lika trevligt den här gången som sist. Jag tror vi har exakt samma platser som sist. Tror du? Har vi? Ja. Rad 3, vi satt där före. Ja, det kanske du var också. Ja. Nice. Var la jag mitt pass nu? Tappar bort det direkt, ja, det första jag gör. Nej, men jag har koll. Hallå, alltså vi går förbi pressbyrån. Jag har aldrig någonsin sett. Alltså det är röda bananer. Är det normalt? Eller... Det är klart, det måste ju vara normalt. De kan ju inte sälja. De hade inte sålt som de var, alltså gamla eller något. Men vad sjukt, jag har aldrig sett sådana bananer innan. Nu ska vi gå säkerhetskontrollen så att vi hörs. Då har vi gått igenom säkerhetskontrollen och vi hade ju så här fast track. Men den kön ledde liksom rakt in i den andra kön så att vi var tvungna att vänta på den vanliga kön ändå. Så att det var ingen mening med det. Så att vi fick till och med, vi gick där liksom ifrån och ställde oss längst bak i
en annan kö liksom, för att det var ändå typ en kö. Men jättedumt, alltså, tänkte, jag fattar inte hur de tänkte där, för att det var ju jättekonstigt. Vi hade ju behövt stå där och vänta tills någon släppte in oss, du vet. Alltså jättekonstigt. Ja, så nu ska vi till loungen och vi hittade ju inte den här sist. Eller vi sprang ju runt fram och tillbaka och inte hittade den. Men visst var det att den öppnade klockan 5 då, så nu lär ju den vara öppen. Den är ju öppen och det är öppen. Ja, exakt. Men sist så var det att den inte var öppen, det var därför vi inte hittade den. För den inte hade öppnat den på dag, så vi satt och väntade på den typ. Men så att vi ska upp på den här gröna trappan nu. Vi får inte glömma nu att vi måste gå tidigare från loungen. För sist vi fick springa. Ja. Mm. Det är passkontroll. Ja, vi går i god tid alltså den här gången. Typ 40 minuter innan eller något. Nej, det kanske inte var. En halvtimme. Men var det inte en halvtimme innan vi gick sist? Nej, sist så gick vi typ 5 minuter innan boarding. Nej, det kan väl... Gjorde vi det? Ja. Men var det inte in här? Va? Ja, precis. Exakt. Där. Så, här får ni er en liten guide på hur ni tar er in till den här loungen. Eller hur de, jag vet inte, den här loungen kanske träffar andra också. Eller något sånt. Men den här, och så får man mycket mat och alkohol här inne om man vill. Ja, och klockan är 06.10. Alltså det här har gått så fort. Vi hade ju verkligen kunnat sova en timme till hemma nästan. Men. Ja. Alltså jag hade ju typ velat, jag ska filma lite. Alltså det här är ändå nice. Så kolla här. Var ska vi sitta? Det finns massa skoj. Ja, vi sitter där vi satt sist. Här satt vi sist. Så vi sätter oss här igen. Okej, hänger av grejerna. Så där plockade till med lite tugg. Alltså sist så åt vi massa här, så att vi var inte hungriga när vi gick på planet. Och så fick vi massa mat och sånt på planet också. Så att nu tar vi det lite lugnt. Åh, man kan kolla. Fan, den var lite avslagen. Mm. Men ja, det ser lite bra ut. Vill ni veta någonting intressant? Som jag aldrig har hört om innan. Och det är så här att det finns nikotin allergier. Eller nikotinallergi. Och Sofia har det. Och det är ju då, vill du berätta vad det är som händer? Ja, vad händer? Nu låter det jättekonstigt, jag blir lite sjuk. Ja. Ja, jag blir lite sjuk. I alla fall inte halsblöds. Nej, inte halsblöds, men ja, skitsamma. Nej, men det började med typ att jag har ju snusat under ett väldigt lång period. Och för typ kanske ett halvår sedan, tror jag nog. Om inte mer till och med, så började jag få så massa utslag på mina läppar och de svullnade upp. Och jag var såhär, först trodde jag att det var mina fillers. Då hade jag gjort fillers 3 månader tidigare, så då tänkte jag så här, det kan inte vara mina fillers, för det borde komma direkt. Och sen så var jag så här, okej, men typ är det herpes? Men ingen liksom hade blivit smittad utav alltså mig så. Och så började jag typ googla runt och var så här, allergisk mot snus. Så det var bara när jag snusade som jag fick alltså mina utslag och liksom massa annat. Och då så insåg jag att okej, nu ska jag nog testa sluta snusa, eller i alla fall med nikotinfritt. Och då gjorde jag det och alltså alla mina besvär försvann. Men nu snusar jag vanligt igen och mina läppar, de blir för jävliga. Alltså nu snackar vi liksom typ, ibland kan jag få små, alltså det är inte blåsor, men tänk er typ en liksom opoppad finne, oh ser det ut som, när det är riktigt illa. Men nu så brukar jag bara bli så röd flammig om läpparna. Och liksom det kan gå upp liksom lite så här. Lite gratis lip filler. Nej, men jag tyckte det var lite intressant. Plus att jag kom på att det är ju säkert många då som har det här besväret utan att fått veta vad det alltså kanske beror på. Och för jag kom på att, alltså jag hade aldrig kommit på att jag kunde vara allergisk mot nikotin, tror jag. Nej. Jag är inte så smart. Så jag tänkte bara, nej jag skojar, jag är skitsmart, men nu får man inte vara elak mot sig själv här. Nej, men jag tänkte i alla fall att det kanske var intressant för något folk att veta. Så. Att man faktiskt kan vara allergisk mot nikotin. Ja, precis. Klockan är 06.29, så att om ungefär en halvtimme eller typ senast 40 minuter så börjar vi gå mot passkontrollen. Så att vi inte kommer lite sent som vi gjorde sist. Nu ska jag passa på att spela Heyday innan vi går på planet och jag inte kan göra det. Eller hade vi wifi sist på planet? Jag tror vi köpte. Jag tror det, fan. Ja, det var bara 60 kronor. Ja, det är nice. Ja. Och just sist så sparade jag ju ner. Man kan ju gå in på TikTok och typ ladda ner offline. Ja, det ska jag fan göra på en gång. För att det, och det kan också vara tips. Det är 120 videos som man får. Ja, nu ska vi se.
inställning, eller vad man gör där, inställningar, offline-videor, precis. Yeah. Aha, men här är det då 192 videor som du inte har sett, så här kan man kolla, det kan ju vara värt. Ja, så där passkontrollen, ingen kö, gick på en sekund, klockan är 07.14, så att nu börjar boardingen om 10 minuter. Och planet går 08.05 och boardingen stänger 07.45. Så där, skönt att få gå på först också. Jag skulle bara filma ut. Sorry. Jag skulle, aha, här kunde man ju också filma ut i fönstret. Nu filmar jag dock Finnair. Det är inte det planet vi ska på. Vi ska åka på det planet. Men ja. Vi har lyft nu. Klockan är 08.42 och nu serveras det lite frukost och champagne. Jag ser champagne. Yippie. Thank you. Mums. Så hittills har resan gått bra. Så det är nice. Så att stolarna här i business class, när man flyger med British Airways, då, man flyger inte så långt, det hade väl gått 3 timmar eller någonting, tror jag. Men så att man har en sån här extra bricka i mitten, så att sätena ser liksom likadana ut som de gör där bak. Bara det att man har, det är 2 platser då istället för en tredje, så att man har lite extra utrymme blir det ju. Men man har inte extra benutrymme eller något sånt där. Men ja. Så att nu så inväntar vi lite bubbel. Och jag vill ha min måsa typ. Va? Jag vill ha min måsa. Jag tror att det är en yoghurt. Det här är marmelad, ja. Och sen då här har vi omelett och sen tunnbröd. Och här man får ju då hur mycket alkohol vi vill. Alltså det är bara be om påfyllning. Thank you. Så, min mausa. Alltså det är 90% är alltså champagne och typ 10% är apelsinjuice bara. Det kan ju vara bra när man vill få alkohol, men jag var ju verkligen sugen på apelsinjuice. Så jag vill smaka lite på... Exploderar yoghurt på mig. Väldigt god yoghurt faktiskt. Frukten. Jag tror det här är ananas. Bra. Såg du att hon såg jättekockad ut? Hon kom och frågade om hon ville skulle fylla på med champagne. Jag bara, nej men det är bra. Och hon såg så, hon bara, nej, inte. Hon såg väldigt kockad ut. Men det var ju redan jättemycket champagne i den här. Jag vill fan ha med apelsinjuice. Och det som är bra när man åker så här, det är att nu när vi är klara, nu när man är klar, då kan man bara skjuta över brickan dit. Så, titta, så slipper man ha den. Och vi skulle tagit med oss typ Uno eller någonting. Vad skulle vi tagit med? Uno. Har vi till och med ett jättemysigt? Jo, eller typ Jatsy. Jag kan faktiskt inte spela Uno. Jag vet inte om man gör. Oj då. What the fuck, då måste vi lära dig det. Ja, nej men nu så ska jag ta och jobba lite. Vi har köpt wifi också. Det kostade, vad det kostade? Jag betalar 8 euro. Det blev typ 104 svenska kronor. Ja, så ungefär 100 kronor så har ni wifi också på hela flygresan. Vi har gått av planet nu och väntar på väskorna. Sofia kan inte andas. Men det luktade faktiskt rätt äckligt här. Men jag är ju van vid Millus fis här hemma. Så att jag är typ immun. Men ja, passkontrollen, det är egentligen förra gången. Då bara blippade vi våra pass och så kom vi in typ. Men den här gången så funkade inte det att göra det, så vi får gå till någon så här immigration grej. Ja men alltså någon, en som satt och gjorde det manuellt. Och ställer frågor och har så. Ja, så ställer frågor och grejer sådär. Men ja, i alla fall. Men det gick jättebra, han var skittrevlig. Mm. Och så där. Men det tog lite längre tid, men inte lång tid liksom. Nej. Var stod vi där 5 minuter i kö? Ja, knappt. Ja. Men i alla fall så att, ja, nu är vi här och väntar på väskorna. Skitsmidigt. Alltså jag är väldigt enkel flygplats. Jätteenkel flygplats. Ja. Så nu väntar vi på väskorna bara innan vi tar en taxi till hotellet. Klockan är förresten... Ja, den är 9.02. Nej, den är 10.02. Nej, för vi landade. Kolla. Jo, det är sant. Vi landade 9.00. Ja. Mm. 10.02 är klockan. Så, och vi laddade för typ kanske en halvtimme sen eller något. Ja. Så det gick ändå fort, flygningen. Men ja, den är alltså 10 eller någonting då i engelsk tid. Men i svensk tid är den typ 11 nu då. Ja. Sådär, då sitter vi i taxin på väg till hotellet. Klockan är 10.48
detta. Och jag hoppas att det här går ganska fort nu. Sist så satt vi i taxin i typ över 2 timmar. Alltså det är helt sjukt när det egentligen bara ska ta mindre än en timme väl. För det var ju så mycket kö. Ja, jag har haft lite problem med mitt internet. Men det är löst nu. Jag hade en spärr på mitt simkort typ. Som gjorde att jag inte kunde, alltså hade internet här då. Men mamma hjälpte mig och den är borta nu. Så nu har jag internet. Jag hade inte det förra gången vi var i London. Så irriterande. Men nu är det löst så jag är jätteglad. Kolla, vi ska bo på The Royal Horse Guard Hotel. Så kolla vad det står att det ska ta. GPSen säger 52 minuter. Klockan är 11.44 och vi är nu framme på hotellet. Taxiresan gick bra, det var inte alls typ någon kö överhuvudtaget. Jag tänkte bara visa att det är jättefint här. Kolla, kolla lampan. Det är massa folk här så jag vill inte filma så. Men väldigt fint hittills. Så nu står vi bara i kö. Så vi får se om vi kan checka in. För att vi klockan är på 12. Så vi hoppas att vi kan få checka in tidigare. Annars är det vid 15 liksom. Okej, vi har fått vårt rum nu. Men någonting måste bli fel eller något. För att det är så stort. Jag ska bara stappa i kortet och tända här. Nej men där var korten. Alltså nej men alltså, ni måste se på det här. Det är det sjukaste. Jag var verkligen, alltså vårt gamla hotellrum var ju så litet och trångt. Så vi fick inte ens plats med väskorna. Och vi liksom klev på väskorna och grejer. Men nu, så här kommer vi in. Här har vi liksom hallen. Vad är det här för något? En garderob. Ja, nice. Och sen, titta här. Alltså hur mycket utrymme som helst. Titta här. Vad är det här? Här kan vi liksom ha väskorna, men tror jag. Men vi kan stå här och dansa. Ja, vi kan stå här och dansa och titta taket. Alltså vad är det här? Men det är galet. Det är galet. Och sängen, alltså så här, wow. Åh, nice. Och badrummet här, också stort liksom. Amazing, alltså. Jag är så nöjd. Det var skitnice rum. Ja, verkligen. Nej, men alltså just det här kände jag liksom. Ja, alltså det här är vibe. Det här är så slay. Wow. Ja, så att nu så bara inväntar vi att de kommer upp med väskorna till oss. Och sen så, jag måste gå och köpa laddare, men du ville vila lite. Ja, jag måste. Ja, men vi går precis, vi chillar bara i en liten stund. Så, ja. Jag har ju då tagit med mig tre stycken såna här laddare. Av någon anledning. Varför fan har jag tagit med tre? Det skulle vara en jag skulle ha med till mina AirPods. För jag har iPhone 15, så det är så här USB-C. Men då har jag alltså ingen USB-C-laddare med mig. Jättekonstigt hur jag kunde missa det. Så nu måste jag gå och köpa det. Men, ja. Annars har allting gått bra. Och vi har, det var ju förresten med väskorna, jag glömde säga det. När man åker business så är det ju priority. Men vi fick dem sist. Alltså ändå jättekonstigt. Men ja, sånt där kan hända. Vi fick inte vänta länge ändå. Men ändå, ja. Så att ja. Okej hörni, jag har duschat. Sofia är i duschen nu. Jag har bytt om till så här slitna jeans. Och bara en vit t-shirt. Det är väldigt varmt idag, soligt. Alltså det är typ sommar här, alltså det är inte ens kallt överhuvudtaget, så skönt. Vi ska snart till Fendi för att träffa Daniella, det var hon som jag hoppade hos då på Fendi, som hjälpte mig inne på Fendi sist jag var här. Så att vi ska gå till henne, få lite champagne och shoppa. Så det är jag supertaggad på, för att Fendi, jag har massa saker jag vill kolla på inne på Fendi. Och det beror lite på vad jag köper där, vad jag sen kan köpa på resten av resan. För att där är liksom min största shopping lista så att säga. Så att det är dumt att shoppa massa annat innan jag går till Fendi och typ tar Fendi sist, för att då finns ju risken att jag inte har några pengar kvar till Fendi liksom, fattar ni? Så att det blir bra. Men jag har ju då som sagt glömt mobiladare, så att vi ska nu, eller jag ska gå och leta efter det medan Sofia duschar och vilar lite här. Hon är ju faktiskt också sjuk. Men jag är lite piggare. Så att jag tänker att jag springer ner. Det finns ju massa olika butiker här i närheten som jag tänker har mobilladdare. Så att det går vi på jakt efter nu. Och jag tänker att ni får hänga med oss lite idag då, också i den här vloggen. Och sen får ni, kommer jag göra en till vlogg med resterande dagar här i London. Men ja, nu går vi. Då är jag ute. Och som sagt, alltså så jävla skönt väder. Jag hade typ kunnat ta med den här jackan till och med. Och nu känner jag igen mig lite faktiskt. För att här är den här stora bron som ligger där. Jag vet inte vad den heter, men det är en stor bro i alla fall. Och här gick jag och Sofia en annan gång. Så jag kommer ihåg. Jag har faktiskt ganska bra lokalsinne. Så där, då har jag köpt laddare. Och jag tänkte nu att jag skulle även gå och köpa lite typ cola, alltså lite drickor eller någonting vi kan ha på rummet.
så där då, då är vi redo att bege oss. Vi kommer ta en taxi nu mot Fendi. Klockan är 13.13. Och sen tänker vi att vi går till någon restaurang där i närheten, tar ett glas vin och lite mat. Det är någon så här, de höll på att protestera och grejer, så att vägarna är avstängda. Så att vi fick inte tag i en taxi som kunde komma till hotellet, så att nu går vi och försöker leta efter en väg som är trafikerad helt enkelt. Ja, alltså vi har gått i timmar typ, känns det som. Klockan är 15.22. Vi har hittat en pasta-restaurang som vi har satt oss vid och ätit lite. Vi har precis fått in maten. Det såg jävligt gott ut. Mm. Jättegod. Så där, klockan är 15:45 nu och nu fortsätter vi vår färd mot Fendi. Det ska ta ungefär 5 minuter att gå dit härifrån. Alltså den där restaurangen vi var på förresten, pastan, Pastiano eller någonting heter den. Pastanio tror jag. Ja. I alla fall, det tog så lång tid att få in maten. Nej, maten får inte mat. Det gick. Men att beställa. Alltså vi fick sitta där i säkert en kvart eller 20 minuter innan de ens kom och gav oss menyer. Så dåligt, fy. Okej, men hitåt. Ja. Åh, sol. Okej, nu är vi utanför Fendi. Så att nu springer vi in. Och jag hoppas att jag får filma här inne, men jag vågar inte chansa. Så att det kan ta det typ. Men ja, det suger. Alltså de här jävla demonstrationerna. Så att vi sitter i en taxi nu och han vet inte hur han ska komma fram till hotellet. Men ja, det, allting löses alltid, det kommer gå bra. Vi har nu varit på Fendi. Jag har shoppat lite, eller ja, det är 3 grejer köpte jag. Supernöjd är jag, men vi var ju där ett litet tag, kollade på massa saker. Ja, jag kan lägga in lite bilder därifrån. Man fick inte filma där inne. Det var det jag misstänkte att man inte skulle få göra. Men i alla fall så fick man ta bilder då. Men ja, jag är jättenöjd med mina grejer. Men jag kommer göra en haul på detta sen efter, när jag kommer hem härifrån då. Så att efter mina vloggar kan jag släppa en haul. Så stay tuned. Okej, sådär. Vi är nu på rummet. Klockan är 18.35. Jag har varit iväg och handlat lite snacks till oss. För Sofia, men du mådde väldigt dåligt. Alltså det var, jag blev orolig där. När du verkligen frös och du skakade inne på Fendi. Och jag bara, alltså det är varmt liksom. Så att vi åkte hit, droppade av Sofia. Sen gick jag iväg och till en butik och handlade massa snacks. Så att jag har handlat massa snacks nu. Så jag tänkte att vi ska köra en haul. För sen så ska vi verkligen bara ligga här inne och mysa och snacka och kolla film. Alltså så trevligt. Och room service. Och room service ska vi beställa. Det får vi inte... Har du kollat den? Det hade jag. Oh my god, alltså jag är så taggad. Men vi börjar så här. Jag har köpt varsin Red Bull. Sen köpte jag sån här Takis. Jag gillar Takis, men sen, jag vet, har aldrig smakat de här blåa, så vi har sett att de är skitäckliga. Men jag tyckte att de såg så intressant ut, så jag bara, vi måste testa dem. Ska jag inte testa nu på en gång bara? Det finns spännande att se din reaktion. Så. Blå? Do you like them? Ja. Jag smakar som de andra. Jag behöver många pengar på det. Mellan 1 till 10 så får han kanske 7, va? Ja, men det tror jag. Ja, den här får kanske en 8 eller 9. De där 10 av 10. Men 8 eller 9, den här får 7. Sen har jag köpt så här Nerds Rainbow. Där är Berry Berry. Sour Patch Kids Watermelon. De här är jättegoda, jag älskar dem. Sen har jag Haribo Frogs. Grodor. Sen har vi 2 stycken såna här Raffaello. De här är så jävla goda. Och sen även Kit Kat i med vit choklad. Och det var det. Slay! Och jag ska byta om till mjukiskläder på en gång. Klockan är 19 och vi tänker lägga oss och kolla på min dator där, för att tvn, vi får inte igång någonting på den liksom. Ja, vi ska bara mysa. Vi har fått en meny också. Och de har ändå så här, jag tror att det är säkert jättebra mat. Så att ja, men jag tänker att ni får se det en annan dag. Så avslutar jag vloggen här. Och nu så ska vi verkligen bara chilla och ta det lugnt och bara slappa och inte tänka på någonting annat. Så att tack så jättemycket för att ni har kollat på den här vloggen. Så att ha det så jättebra så länge. Och glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Vill du säga hejdå? Ciao, ciao. Hejdå.